Maja Björklin på fjol. Ja, det är fantastiskt. Hörru du, vem var det som hade skrivit den här låten då? Pips Persson. Nej, men så är det ju. Du är väldigt påläst, Lena. Det tycker jag. Det känns väldigt bra. Nu är det ju så här att ni som var med vid Tingshustorget, ni vet att vi hade lite tävlingar och sånt där. Och vi kollade lite grann. Och nu tänkte vi ha en liten tävling på det här med entrébiljetten. Så att jag hoppas att ni har entrébiljetten kvar. Det har ni inte. Nej, men då har jag gjort så här hela natten. För jag förstod att ni skulle lämna ifrån er sånt. Alltså, det ska ni vara rädda om med entrébiljetten. Det måste ni hålla i. Så därför har jag satt respektive nummer under era stolar. Så att om ni nu böjer er ner, tar fram den där lappen och så tittar... Jaha, tittar det några som gör det ändå. Tror ni inte att jag har fritidsproblem, eller? Ja, ni... Men så är det. Ni är vaken publik. Ni är med, liksom. Men ni undrar vad som händer. Och nu är det så här, vi ska gå vidare i programmet och... Nu tänkte vi att vi skulle ha någon som sjöng lite solo tillsammans med den här enormt stora kören. 324 personer som står här. Och ni ser vad vackra de är med lite leende. Jaha, det är fantastiskt så. Och det är det så, vi har letat en solist. Och vi har letat land och rike runt. Och vi hittade en solist till slut. Och jag tror att ni känner igen den här solisten. Kommer från de södra delarna av kommunen. Från en liten håla som heter Bälse eller något sånt där. Därifrån har de flyttat ner mot södra breddgraderna, förort till Bollnäs, Stockholm heter det. Och jag tror att de finns någonstans här i omgivningarna. Om vi kan få henne insmygande, bara musikerna drar igång lite grann, så ska vi se om vi får in en solist här på scenen. Yeah.
Mycket tjusigt, mycket tjusigt.